Ja, så frågan är ju då, hur bra är vi på källkritik egentligen? Tittar man på hur unga använder sig av nyheter och så vidare, så kan vi se att den forskning som vi har empiriska belägg, där visar sig att ungdomarna, när de åtminstone läser nyheter, så läser de oftast nyheter från etablerade medier. Även det som delas via sociala medier kommer ofta till exempel från Aftonbladet. När vi undersökte ungefär 10 000 elevers nyhetsflöden för några år sedan, så kom vi fram till att det i princip var några få kanaler som det kom ifrån. Men vi såg också att många hade problem att ta del av nyheter som fanns bakom betalväggar. Nu har det här förbättrats läget. Det finns mer nyheter som man kan få tag på utan betalväggar. Men vi kan också se att det finns, när vi testar deras förmåga, så kan vi tyvärr se att det finns skillnader mellan elever som har, med olika bakgrund, beroende på hur bra de är. Eller det samvarierar med hur bra de är på att navigera nyheter. Vi har också testat vuxnas förmåga. Men unga sticker ut lite grann utifrån att de tror att de är himla bra på det här. 2016 trodde 80% att de var väldigt bra på digital källkritik. När vi testade dem så var det ungefär 20% som var bra på digital källkritik. När vi har testat vuxna så ser vi ungefär samma sak, att 20% är ganska bra på det här och 80% har svårt att navigera det som är fakta och vinklat och sådär. En bra sak verkar vara att man har ett tankesätt som handlar om att man vill ta del av pålitliga nyheter. Sen kan vi också se ett högre utbildning, framförallt när det handlar om saker och ting som man vet någonting om, så är det svårare att bli lurad. De som är lättlurade är de som tror för mycket på sin egen förmåga. Och de som tror att internet är tillförlitligt. Lite grann en slags arrogans i det här. Andra studier under covid-19 har visat på liknande sammanhang att unga är inte jättebra på det här med nyheter. Under covid-19 så var det så att de som var bäst på att navigera information kring vaccin och så vidare, det var äldre kvinnor. Det visar i alla fall den här studien i 5 länder. De som var sämst var yngre och de som får mycket av sina nyheter via sociala medier. Så det kan vara ganska bra att hämta informationen någon annanstans än ifrån sina sociala medier. Och då ser vi då en tydlig utmaning i Sverige. Nu står vi inför en speciell situation med informationskrig. Ethel Anniken Snowden myntade 1915 begreppet krigets första offer är sanningen. På nätet brukar det stå att det var en amerikan som myntade det här begreppet. Men det var det inte. Men internet styrs lite grann från amerikanska likes och sådär. Så att tittar man på nätet lite mer noggrant så kan man se att det är en kvinna som står bakom de här visdomsorden. Men i informationskriget så kommer det en massa saker ifrån Ryssland. Där ser vi att det finns en informationskrig som pågår, inte bara i sociala medier, utan där kommer det ju liksom officiella kanaler om att det är ryska fredsbevarande åtgärder som pågår, att det är en avnazifiering som pågår i Ukraina och att det är en militär specialoperation. Det här har då besvarats i sociala medier med en sån här liten tweet. Mr. Putin, these are not sanctions. This is a special financial operation. We are here to save your economy. På det sättet kan man ju se att det finns motmedel via sociala medier också mot spridning av officiell desinformation. Den desinformationen som sprids försöker man hantera. Om man bland annat har stängt av Sputnik och Russia Today, och så ska man då ta bort det här från Facebook och från Google, vilket inte är helt oproblematiskt. Dels så missar man mycket av den här ryska propagandan ändå, och sen får vi verkligen fundera på, är det verkligen så att västmakterna ska arbeta med censur? Är det det bästa motmedlet mot propaganda? Tittar vi på den här världen som vi lever i det sociala medieklimatet, så ser vi att det är en informationsordning som det handlar om. Det finns väldigt många som omedvetet sprider missinformation som vilseleder utan ont uppsåt, men det kan ju vara skadligt ändå. Och sen finns det de som gör det här väldigt, väldigt medvetet, det man kallar för desinformation. Tittar man på den här medvetna sidan så kan man se till exempel nu i samband med kriget, med anfallskriget från Ryssland, så ville Ryssland ha en anledning till att gå in i Ukraina, och då råkade det läcka ut videos om hur de själva blev attackerade av Ukraina. Och då kan man ju fundera på om det är så att om man nu ska smyga in i sitt grannland, har man då på sig en hjälm på huvudet med en kamera? Och är det så att man dessutom använder sig av några andra fordon och så vidare? Det här har då blivit avslöjat som egentligen fake news. Det finns en ganska mycket
mycket av det här. Vi ser här varje dag hur Lavrov sitter och säger saker och ting som kanske inte riktigt stämmer i verkligheten. Man har märkt att kritiserade ryssar har, då har de ryska statsmakterna fejkat videos och sen avslöjat sina egna fejk för att få oss alla oss att vara kritiska mot allting handlar om allt det som handlar om faktagranskning. Så hela den här oordningen i sig är egentligen en problematik där man helst vill att ingen ska lita på någon. På TikTok, där nu inte, som inte längre finns i Ryssland, men det finns fortfarande en hel del TikTok-information. Där har man en granskning alldeles nyligen följt ett antal influencers från Ryssland. Och där kan man se hur de mot betalning har gjort olika typer av inlägg som egentligen handlar om att visa på att Ryssland är ett offer i det här kriget som pågår. Och då tar man inspiration från Black Lives Matter och istället så kallar man det för Russian Lives Matter. Man försöker också, det här har man sett, att man har spridit information om att det pågår i krig på andra ställen också. Varför tittar ni inte bara på dem också för? Varför ska ni bara titta på oss här i Ukraina? Och det är det som kallas för whataboutism. Man har också uppmärksammat att det finns AI-teknik som man kan använda sig av för att läsa upp nyheter som i sig visar sig vara fake. Och som kan vara himla svårt att avslöja med det nakna ögat. Även om SVT hävdar att man kan göra det så vet jag att det funkar inte riktigt så. På de sociala medierna så sprids det filmer och det sprids bilder och så vidare. Och det är ju rätt mycket som pågår. Det här till vänster var inte alls någon Luhansk kärnkraftsinformation utan det var en brand i Kina och det var en rysk militärövning. Det sprids också en massa bilder och de här bilderna kommer från olika platser. Men så tar man gamla bilder och sätter dem i ett nytt sammanhang. Och det här är typiskt sån här vilseledande information. Vad kan man då göra åt det här? Ja, till exempel så kan man göra omvända bildsökningar. Man kan använda sig av något som heter Tinai. Och därigenom så får man till en bra informationssökning. Man kan också använda sig av Bing eller Google om en bildsökning. Och för att hjälpa människor att hitta rätt i det här så är det här bra sätt att göra det på. Den här bilden till exempel ville ryska medier säga att den var falsk, men det var den inte. Så då har man bekräftat de här uppgifterna. Och här gör journalister ofta ett bra jobb med att dubbelkolla det här. Och faktagranskar håller nu på i olika delar av världen och dubbelkollar allting som kommer på nätet. Så det ni ser framför er nu är ett sånt initiativ som Bellingcat står bakom, där man hjälps åt att faktagranska. Det vi har gjort i vår forskning är att vi har försökt få ungdomar att bli bättre på det här. Och då har vi gett dem tips och råd. Och så får de titta på lite videos och sen så får de chansen att titta på dem igen. Det har visat sig att de här tipsen och råden de funkar inte särskilt bra. Det räckte inte. Så då fick vi göra en ny studie. Och i det här fallet så var det att tips och råd funkade inte på grund av att det helt enkelt är för svårt att avslöja deepfake med blotta ögat. Så tro inte att ni kan avslöja deepfake med blotta ögat. Då tror ni fel, tyvärr. Det vi gjorde i vår studie det var att vi gjorde mer specifika fake-uppgifter och så fick man specifikt reda på hur man gör i olika fall. Och då fick det mycket, mycket bättre utslag. Så genom att man får se hur andra gör mer specifikt så kan man också lära sig att faktagranska lite mer som faktagranskare. De här aspekterna har vi nu lagt in i det som heter nyhetsvärderingen. Vi har tagit fram nytt material kring Ukraina där man både kan se det här materialet som jag gick igenom men också se hur man ska göra för att dubbelkolla den här informationen på ett bra sätt. Vi har tittat väldigt noggrant på hur ungdomar gör och har testat på olika vis för att komma fram till det. Bland annat så har vi kört eye tracking på ungdomar för att få fram hur gör de när de avslöjar det här och inte. Och det här var två exempel på eye tracking. Men de nya övningarna finns och på nyhetsvärderingen.se är det bara att gå in där. En annan del, förutom att avslöja fakta, så handlar det om att kunna identifiera det som är vilseledande. Det ni ser framför er är informationspåverkan så som den nya myndigheten för psykologiskt försvar menar att det här är viktiga delar. Det här är massor med information. Och hur gör man då på ett enkelt vis för att lära sig att identifiera den här typen av strategier som är så viktiga? Ja, Bad News Game är ett sånt spel som faktiskt hjälper de som spelar att
ganska lätt identifiera 6 stycken viktiga strategier som är vanliga på nätet. Och spelet togs faktiskt fram av 2 stycken forskare under annekteringen av Krim. Så det är rysk desinformation ligger till grund för det här spelet. Nu har vi bara några få pågående studier som vi håller på med. Vi håller på med en pågående studie tillsammans med UR, SVT och Sveriges Radio. Där vi tittar på hur lär sig ungdomar källkritik genom att vara med i friordsdag. Vi har en annan pågående studie där vi testat generellt sätt att motverka desinformation. Det som kallas för inokulering och lateralt läsande. Identifiera desinformation och kunna faktagranska desinformation. Vi kollar också mer ämnesspecifikt. Vad är det som gäller? Och då kan man se att när lärare i olika ämnen specifikt diskuterar sina ämnen. Vad är källkritik i mitt ämne? Då ser vi att i biologi så är det vetenskapliga metoder för att kolla om jag har rätt eller fel. I bild, hur kan bilder manipuleras? Och i samhällskunskap, vem har ansvar för sanningen? I historia brottas man med frågan var Linné rasist och i psykologi varför delar du falska nyheter. Ni ser att det är väldigt, väldigt olika frågor. Och det är det som jag tycker är en väldigt viktig sak att ta med sig. Att källkritik är ofta väldigt specifikt. Men det är också helt olika tankemiljöer beroende på vilket ämne man jobbar med. Så med det sagt så vill jag lämna över ordet vidare. Du, jag måste fråga en sak innan vi tar in i resten av panelen. Om du går tillbaka på den där sliden innan. Om ämnet skulle vara vardagen, vad skulle då frågan vara? Ja, och det är det som är egentligen. Jag tror att det som skolans uppgift är ganska mycket, det är att vardagen är att vi ska få alla de här bitarna. Och förstå att i det här tillfället, nu handlar det om vaccin. Ja, men då behöver jag vara mer naturvetenskaplig i mitt tänkande. Nu handlar det om informationskrig. Att du behöver vara mer samhällsvetenskapligt kritisk kring den politiska informationen. Så den typen av förhoppningsvis specifika källkritik kan vi ta med oss och sen lyckas applicera det när det händer. Om det handlar om Joe Rogan, hur gör man då då? Ja, då kan man bli underhållen och så släpper man det och så går man vidare. Ja. Då tänker jag. Ja. För att jag tänker att det finns ju också sån här, nu vet jag att du kan det här, men jag tänker också att det finns en sån här stark föreställning i det nya medielandskapet där man lägger allt ansvar på det kritiska tänkandet på den som tar del av liksom, nyheterna eller konsumerar medierna. Yes. Och det funkar ju tyvärr inte alls. Varför inte då? Därför att vi kan ju oftast inte med blotta ögat identifiera det som är fejk. Deepfake vet vi nu, det funkar liksom inte. Men sen är det också det att det handlar om de stora frågorna behöver egentligen ibland ha expertkunskaper för att kunna identifiera. Och då behöver vi ju hjälp av andra som faktiskt hjälper oss att ta bort det mesta. Och vi har pratat ganska mycket om källtillit, att veta vilken information som vi, vart vi kan hitta bra information. Och jag menar väl att det bästa är att vi ställer in våra filter och vår nyhetskonsumtion på kanaler som vi kan lita på. Mm. Så slipper vi vara källkritiska hela tiden, för vi varken kan eller orkar vara källkritiska hela tiden.